Och välkomna tillbaka till en ny video. Woo! Och idag så hade jag tänkt att göra en vlogg. För att jag och mamma ska till Göteborg. Och i Göteborg så kommer jag antagligen få mina stopphormoner. Men det är inte helt hundra, så jag hoppas verkligen. Men ja, jag hoppas. Men nu så måste jag gå ut med hundarna. Så ja. Tjena. Kom. Molly. Kom. Herre. Det är svinkallt. Okej, så vi ska åka om cirka en halvtimme tror jag. Ja, men vi ska åka 9:30 och nu är klockan typ 9. Jag är hemma från skolan då såklart. Jag undrar bara en sak. För att det är många som så här frågar efter en vloggvecka. Och jag suger på att vlogga som ni ser. Men liksom, jag undrar, hade ni sett på min vloggvecka ifall jag hade haft den? So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Nu är vi då på sjukhuset. Vi har varit här en stund. Och jag har bara pratat lite med min läkare då. Och vi har gjort någon så här skelettundersökning så att man ska kolla. Jag har fått lite Emla där. För att jag har precis fått reda på att jag ska få mina stopphormoner idag. Visa dem. Och här är den. Nu har vi då gått till bilen. Och jag har tagit min första spruta med hormon. Eller stopphormon. Stopphormoner helt enkelt, ja. En timme senare. Bilfärd ska vi nu gå ut på tajen. Men här vi är nu klara att vi är klara med att äta, vi har ätit klart, så säger man. Nu ska vi upp till 3 butiken, mamma skulle typ så här kolla om hennes telefon har blivit lagad än. Och sedan ska vi sticka till Rusta, då jag vill köpa lite ansiktsmasker, för jag är jättesugen på att göra lite slime. Jag ska inte filma och göra en video av det, men jag är jättesugen på att göra slime, så ja. Då drar vi då hem, eller vad säger du? Mm. Ja, det är vi. Hugo skulle tydligen ha mat på McDonalds, så... Tydligen. Åh, gratis marknadsföring, oh my god! Nu är vi då hemma. Just nu har jag verkligen lust att göra slime och sitta och poka och grejer med den. Alltså, ja. Jag känner bara för att så här, typ så här poka och vika och grejer och sånt. Så jag tycker att vi gör lite slime nu. Men det här är ingen slime-video, så jag kommer liksom inte så här säga, utan jag gör bara min slime liksom.
Och att jag filmade bara för att jag ville vara snäll. Klockan är i nuläget 19.03 som ni ser där. Om ni undrar så blir min slime så här. Så här. Det kanske har blivit lite mycket raklad ris. Den har blivit nästan lite. Inte mitt fel. Foamy liksom. Alltså lite för mycket foam typ. Förstår ni vad jag menar? Antagligen så gör ni inte det. Men ja. Förlåt att det blev lite glappigt nu i slutet, men jag vet inte, det brukar bli så. Jag måste egentligen plugga, men... Men jag håller på med slime. Vad gör du då? Jag har 3 franska prov den här veckan. Man bara tacklar... Nej, vänta, vill säga 5. För mig har 2 på onsdag, 2 på fredag och så här 1 på onsdag. Men vad gör du? Jag är jättetråkig. Världens sötaste. Hörrni. Att de är på Snapchat. Yuki_yoga. Kom igen. Kan vi inte försöka nå typ så här. Plus 200 pers. Som Adam är på Snapchat. Nu. Från den här videon då. Det här har varit svinkul. Hörrni, nu känner jag så här att. Jag kommer inte göra ett dugg mer idag. Och det känns liksom inte lönt att sitta här och bara typ så här prata om skittråkiga saker. Medan allting roligt har hänt idag redan. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Ni får jättegärna följa mig på Snapchat som jag sa också. Jag uppdaterar rätt så mycket på min story där. Hade varit skitsnällt om ni ville adda mig på Snapchat. Och det var allting jag hade för den här videon. Vill ni ha så här typ så här stopphormon uppdateringar och sånt, så får ni gärna skriva det i kommentarerna eller någonting sånt. Ja, jag vet inte riktigt det. Helt. Puss på er. Mwah!